Vi säger ja till framtiden, till kärleken. Idag så är det full drag på kampanjen här i Skövde. På bussarna som rullar runt i staden så är det ett politiska budskap ifrån oss i Folkpartiet på långsidorna och på ett par baksidor, hela baksidorna. Och det är jättekul att se, och man får många positiva kommentarer och hejarop och glada tillrop och en del konkreta förslag på vad vi kan göra bättre när vi i Folkpartiet blir starkare och får större inflytande i Skövde. Allting hänger på dig, att du går och röstar. Och var gärna med i vårt kampanjarbete. Idag ska vi också träffas på torget i Skövde. Alliansens ledamöter från Skaraborg, från riksdagen, kommer dit 16:00 idag. Och det kommer att bli en riktig fest. Välkommen! Vi säger ja till framtiden.